Vi pratade börs om oro och hopp, om det som var hett och det som tog stopp. Nu ser vi tillbaka på året som gått. Börslunch i backspegeln, kort och gott. Men det här programmet blir nog allt annat än kort, för nu ska vi maxa skiten. Varmt välkomna säger jag till Börslunch tillbaka liken. Så är det fortfarande lite chockad över det här rimmet. Alltså. På ett bra sätt eller Ja, nej, men dåligt? Bra. Med oss idag på denna fina sändning den 29 december så har vi inga mindre än två börslunchfantaster. Gina Zachrisson, välkommen. Tack så mycket. Varmt välkomna. Vi tänkte att ni skulle hjälpa oss att gå igenom hösten. Se hur det har varit. Men jag tänkte börja med en fråga om vi backar bandet lite grann. Vad är det som har förvånat er mest med hösten 2025? Att det blev så bra ändå, tror jag. Det kändes ju som att det skulle bli ett horribelt börsår där i april. Det var så fruktansvärt svårt att köpa på weakness då, tyckte jag. Ovissheten kring tullarna och allt vad det var. Och så var det så kraftiga reaktioner. Då kände man verkligen hur stor del robothandeln har blivit av börsen. Och sådär. Men så har det blivit bra. Vi har skakat av oss det och det har väl förvånat mig. Ja. Vad säger du, Victor? Ja, men jag har ju väntat på småbolagen, men att vi inte fick den här revanschen nu under 2025. Du är inte ensam. Nej, det vet jag. Minst sagt. Men det förvånade mig, för jag trodde verkligen att det här skulle bli året, men det får bli nästa. Jag funderar mycket på vad som hände där efter sommaren, för att de gick ändå hyfsat bra, men sen så bara tog det slut. Men vi kanske kommer tillbaka till det senare. Gabriel, du har inte sagt så mycket. Jag tycker det är intressant att lyssna. Min förvåning är att vi köpte det. Att vi köpte Trumps allt kommer att gå åt pipan. Vi vet ju egentligen att han gillar att förhandla, spela bluffpoker i april. Och sen, nu köper vi motsatsen. Det finns inte ett moln på himlen trots att väldigt mycket kan gå fel. Men det har vi helt glömt bort. Jag brukar kalla det för teflonmarknad och där tycker jag vi är. Vi är otroligt förlåtande med nästan allt som slängs vår väg. Men jag håller med dig, Gabriel. Det är att vi alltid tar honom 100% på orden. Och så blir det inte. Ja, jag tycker att narrativen går så extremt åt båda hållen. Att antingen så är det katastrof eller så är det toppen. Och det känns som att det finns inget riktigt normalläge eller mellanläge. Och det gäller även aktier, tänker jag. Ja. Tur då att vi kan samlas och blicka tillbaka i efterhand. Och det ska vi göra idag. Vi ska titta lite på hur det sett ut under året. Och kanske var det så att en fin sammanfattning gjordes redan i det första programmet vi gjorde på höstsäsongen i 2025. Så här lät det då. Jag har bett er sålla fram några sommarpärlor från de senaste månaderna. Knut, en kommer ifrån dig, rör molnet. Inte himmelsmoln. Nej, precis. Men digitala molnet har varit väldigt starka siffror från Microsoft, från Google. Så trots att det här är ganska stora spelare vid det här laget så fortsätter de att leverera väldigt hög tillväxt. Så det är intressant och inspirerande. Fortsätter också skapa en otrolig koncentration på amerikanska börser, även om någon av er har någon reflektion över detta. Oroväckande eller i alla fall underligt avvikande kanske? Nej, men det är väl tydligt apropå vad som inte har präglat marknaden, så är ännu mer tullar och ännu mer tullsnack. Medialt har det varit jättemycket sånt, men det har inte satt sig i marknaden, och en orsak är väl att techbolagen har drivit det här under sommaren. Tillbaka till liksom hur det varit tidigare egentligen. Mycket tullsnack, men lite verkstad. Techbolagen fortsätter gå väldigt bra. Koncentrationsrisken fortsätter vara där. Några reflektioner från dig, Victor, kring det Claes och Knut säger? Ja, men det man kan säga är att vinsttillväxten i Mag 7 har ju verkligen trumfat makroron under 2025. Men med det sagt så, koncentrationsrisken är en reell risk. Fråga bara danska indexsparare om Novo. Men med gällande Mag 7 så det är en följd av vinstkoncentration och inte bara spekulation. Och kollar på Mag 7-bolagen, ja självklart, det är en fråga, hur hållbara är de här vinsterna? Men på dagens värderingar, då är inte vinster om 10 år inprisade, utan man prisar in här och nu vinster som faktiskt är fantastiska. Ja, och den här koncentrationen kan ju också upplösas på så sätt att de resterande bolagen i amerikanska index går bra. Det behöver ju inte justeras med en krasch av Mag 7. Men jag vet, jag tycker vi har pratat om det här i år och år och år. Alltså man har snackat om det här nästan lika länge som man har pratat om Europas revansch på
USA. Och Så bra småbolagen idé. nästa år. Bolagen, exakt. Och sorry, nu är det otroligt uttjatat, men tar man Cisco som exempel. Förra veckan stod det efter 25 år så återtog de hela raset efter IT-kraschen. Men kollar man på Cisco så det var P 200 på toppen. Men dagens Mag 7-bolag, de har inte de värderingarna, utan de har snarare varit ifrågasatt under hela året. Det börjar med DeepSeek i januari och sen har olika bubbelargument avlöst varandra. Men gång på gång har man med faktisk leverans och faktiska vinster motbevisat. Och det tycker jag är en väsentlig skillnad. Gissa hur mycket Ericsson har gått sedan den stora IT-kraschen. De är väl ner 90%. 90%, ja. Ja. Mm. Och därför ni är här för att ni lär oss. Vi lyssnar på samma podd. Jag andas ut att jag snabbt svarar på den frågan. Jag hade gissat på 91, men... Det är bra. Jag tänker vi kan väl gå vidare och titta på lite bilder som visar året i siffror. Vi kan väl börja med att titta på hur Stockholmsbörsen har rört sig då och hur storbolagen versus hela börsen har rört sig. Och det har varit ett storbolagsår i år igen. Några reflektioner kring det här från valfri människa i studion? Nej, men flödena har väl varit fortsatt negativa. Sen så, vilket vi sa här innan, nu ska man inte referera till det man pratar om innan sändning, men de senaste dagarna så har man väl sett en revers i alla fall på småbolagsperformance. Så förhoppningen är väl att det håller i sig. Jag tänker de flesta förvaltare, när man kollar på sin allokering, de stora förändringarna gör man väl i början av ett år. Och det känns, tycker jag, som att förvaltarkollektivet vill se en revansch av småbolagen och fastighetsbolagen nästa år. Så att det är möjligt då att den justeringen också får mycket bra effekt. Liksom. När alla vill samma sak så frågar jag mig om man ska ta rygg på det eller om man ska springa åt andra hållet. Ja, men om alla som vill det sitter på, om man sitter på besluten runt allokeringarna också, och tror på det, då kan det ju, sen kanske det inte håller, men det är möjligt att det ger effekt i början av året i vart fall. Ja. Så vi tittar på, vad hade vi med? Vi hade S&P 500 också mot Sverige. Ska se hur den ser ut. Förvånansvärt tycker jag, säger jag. Likartat. Jag hade nog gissat på att det hade gått mycket bättre för USA. Ja. Åtminstone på slutet. Verkligen så. Ska vi också bästa sämsta aktierna i år? Ja. Nu spelar vi in det här lite tidigare än den 29 december. Allt kan hända. Så allt kan hända. Men hittills i år är det ju Nelly, det är handelsbolaget som har toppat listan. Och Yubico som helt enkelt är sämst på börsen i år. Några reflektioner från dig, Viktor, kring det vi ser? Ja, vad börjar vi med? Vinnarna är inte duktiga. Ja, det beror på. Välj själv. Ja, men det är roligare att börja med vinnarna, tänker jag. Yes. Så tar vi dem. Nu, det är såklart väldigt bolagsspecifikt, de här olika bolagen, vad som har drivit. Men någonting man kan säga som är gemensamt är ju att samtliga bolag gick faktiskt otroligt bra även 2024. Och det tycker jag ändå, det har ändå något. Jag gick igenom dem lite snabbt här innan. Och jag såg att sämst gick Hype och den gick typ 25% förra året, vilket är väldigt, väldigt bra. Och det säger ändå något att först kanske ett bolag börjar prestera bra, aktien går upp på det, sen kommer det flöden in i aktien och det tar tid och det är ganska prisokänsliga flöden som fortsätter att köpa aktien. Sen kanske en förvaltare kommer hit till EFN och pratar med bolag och då ska den köpas upp ännu mer. Så att lärdomen blir på något sätt att sälj inte vinnare, utan de fortsätter oftast gå bra och längre än vad man tror. Jag kommer ihåg att Hexatronic fanns ju med på 2021s lista och 2022s lista, men sen så bara en implodering som skedde. Så att frågan om det kommer hända i de här. Några tankar kring de negativa bolagen här då? Ja, kan vi få upp dem på skärmen igen bara? Så kan vi komma ihåg dem. Jag tror det var Bone Support, Hemnet. Yubico förstås i topp. Truecaller, Blanket. Alla de här började väl året på höga multiplar. Sen så har man inte lyckats leverera på resultat. Vi har en något vd-byte. Truecaller har väl... Så det är väl fortfarande en dyr aktie trots att den har gått så dåligt. Och det gäller väl säkert Bone Support också. Jag skulle vara lite försiktig med de här väldigt, väldigt dyra bolagen där kanske inte siffrorna håller hela vägen. När det gäller de som har gått bra så om vi kan få upp dem på skärmen igen bara.
både Acast och Nelly är ju små bolag där man har gjort en otrolig helomvändning som får väldigt bra effekt, liksom, just för att det är små bolag också. Saab, krig, elände och multipel expansion. Kan den ha ett till bra? Alltså på riktigt, fungerar universum? Så fungerar men känns det inte som att Saab gick bra tidigare i år och sen har gått lite grann i sidled och att man börjar ifrågasätta krigshypen på börsen en del? Ja, och det känns som att det borde finnas andra sätt, kanske byggrelaterade att spela om man tror att liksom de eventuella fredsdiskussionerna inte ännu har spelat ut. Ett tillägg bara på förlorarlistan där var, jag tror att samtliga bolag utom Yubico är ju faktiskt på topp 10-listan över de mest blankade på Stockholmsbörsen. Och det är ju ändå, det är väldigt tydligt mönster där man måste ändå säga, hatten av till blankarna som faktiskt har haft helt rätt. Ja. Och det blir ytterligare, jag fick den här listan precis innan så jag har ju ändå hunnit få se lite där. Och det jag noterade också som var lite intressant med de här bolagen var att egentligen alla de bolagen, förutom Xvivo, då har det också skett ett vd-byte i närtid. Ubicos vd lämnade här för någon dag sedan. Truecallers vd lämnade precis innan årsskiftet. Nu har jag inte listan här framför mig. Nu jag kan invända att det finns en hönan eller ägget-fråga där, för jag tror Ubicos vd lämnade för att man ville göra något, för att det hade gått dåligt. Så att det var resultat av kursen. Eller så här, det är ju frågan, vad är hönan och vad är ägget här? Och jag tror även att Bone Supports vd lämnade också här i april. Så det är ändå, tycker jag, intressant att vi ser det. Ja, och man ska inte underskatta blankarna. Alltså förstå hur mycket arbete de lägger ner. Så att det är ju, de får ju ofta rätt. Jag skulle verkligen, om jag var förvaltare, long only-förvaltare som satt på ett bolag där en liksom blankare nyligen har gjort entré, så skulle jag absolut dra öronen åt mig. Jag intervjuade The Analysts vd och grundare i London som skriver mycket blanka rapporter. De sa att många long only-förvaltare köpte blankare analyser av casen de själva var långa i för att få en contrarian signal, vilket låter klokt och ansvarstagande. Ja, verkligen. Det var en del förvaltare när jag var på mäklardesk som hade intresse av att prata med internationella hedgefonder som var korta deras svenska aktier, just i det syftet också, få perspektivet. Liksom. Ska vi ta en snabb titt på sektorerna också innan vi går vidare med nya klipp, och då kan vi se vad som ligger i topp, och det är väl bank, misstänker jag. Finans, ja, precis. Och det förklarar väl också lite grann varför stora bolag har gått bra på börsen. Vi kan ju minnas att det var bankfrossa ett tag där i augusti, men jag vill istället att vi ska gå vidare och prata om något lite roligare. Vi har ändå också fått ganska mycket affärer, måste ju gynna bankerna. Jag tänker då framförallt på Verisures notering som kom här tidigare i år, som var den största ändå i Sverige på ett bra tag. Och så här sa våra gäster om man skulle teckna aktien eller inte. Jag tycker det är värt att teckna. Jag tror att den kommer att gå upp initialt, men jag tror också att det är en långsiktigt bra investering. Men det bygger ju på att den här tillväxtresan fortsätter, ska man ju ha med sig. Men det tror jag den gör. Och ni har ju redan tecknat, har du avslöjat. Så att, är den värd att teckna? Ja, den är absolut värd att teckna. Och vi på Atlant tecknar. Karl-Henrik? Men långsiktigt tror jag ändå att det är en aktie som kan vara värd att äga. Så är det absolut. Så att samtliga tre i vår panel tycker att Verisure är värd att teckna. När vi spelar in det här, det över den 19 december, så var Verisure ingen hit eftersom den kom att backa efter den initialt heta noteringseuforin. Ändå kan man väl söka hopp och glädje i att det börjar lossna lite i liksom noterings- och företagsaffärshumöret där ute. Nej, verkligen. Och minns man tillbaka till Verisure-dagen så det var en fantastisk dag ändå. Det var elektriskt och efterlängtat efter flera år utan någon stor notering alls. Och ska man ta Montrose-perspektivet så det är ju en väldigt viktig dag när väldigt många rörliga komponenter måste bara klicka. Och hela teamet är på plats tidigt på morgonen och man är väldigt taggad och fokuserade. Men det gick väldigt bra. Så jag minns tillbaka på just Verisure-dagen med leende. Men nu kanske vi pratar om Verisure-aktier snarare. Och då kan vi bara säga att de har ju haft det ganska tufft sen noteringen. Men rapporten senast, den var ju stabil och egentligen fri från faktiskt varningsflaggor. Så
på något sätt primärmarknaden, det handlar om efterfrågan och sekundärmarknaden handlar om att värdera. Och jag tror nog den här tröga aktiekursen, det speglar nog snarare den väldigt höga initiala prislappen och inte den underliggande affären som ser stark och stabil ut. Nej, jag har ju med förtjusning lyssnat på vd-intervjuerna. Otrolig dialekt och karisma. Ja, väldigt duktig på att förklara verksamheten och det är ju ett appellerande case. Sen långsiktigt, aktien kommer ju reflektera bolagets operationella performance. Det har ju inte gått så lång tid sedan noteringen. Men det är kul att ECM-marknaden har öppnat. Det har ju varit lite uppmärksamhet runt Stockholm som ECM. ECM för noteringar. Ja, men exakt. Att mycket har hänt här och det är ju jätteroligt. Vi får hoppas att det fönstret fortsätter att vara öppet på vid gavel in i nästa år. Precis, det är ju väldigt roligt att Verisure valde svenska börsen för att på andra sidan Atlanten kom ett annat svenskt bolag till börsen, nämligen Klarna. Och där var Rodney Alfvén som var med och pratade om det. Han var väl inte så superpositiv till bankens affärsmodell och vad den går ut på. Så här lät det. Det är att prissätta risk rätt. Och det är bankerna fantastiskt bra på. Och även de här nischbankerna tycker jag är bra på det. Klarna är inte det. De har inte tjänat pengar sedan 2019. Och tittar man lite noggrant på det så är det som spökar i deras kreditförluster. Som växer och är alltså, om du tittar första halvåret nu så är de 2,5 gånger större än hela svenska banksystemet. Så det är gigantiska kreditförluster. Och det är helt enkelt att folk inte betalar tillbaka och det är väldigt drivet av den amerikanska marknaden. Sen en förklaring till att de växer nu, det gick upp 40% där första halvåret. Och en förklaring till det är att de jobbar med Fair Finance och där har en liten redovisningsabroving som gör att de tar upp kreditförlusten direkt och så kommer intäkterna på en gång. Men det är en ganska liten del av deras portfölj. Och de har haft det här problemet i många år, att kunderna inte betalar tillbaka. Så de har ett av två problem. Antingen så tar de för dåligt betalt eller så är de för dåliga på att få kunderna att betala tillbaka. Och det där måste de lösa innan det här kommer... I Sverige tror jag aldrig de hade kunnat noteras för alla bankanalytiker hade liksom rackat ner på det. Och du inga visor från Rodney Alfvén? Rätt. Ja, absolut. Får man väl säga. Det har inte varit någon... Vad är dina reflektioner? Ja, men först och främst kul att se Niklas. Ja, just det. Det tycker jag alltid är trevligt. Nej, men jag har svårt att uttala mig om just de här specifika detaljerna. Det ligger säkert något i det. Men det man kan säga är att närmsta konkurrenten Affirm har ju också haft det rätt tufft. Det är väl ner runt 20% senaste månaderna, i alla fall när vi spelar in nu. Så jag tror på något sätt det finns nog en inbakad konsumentoro där också som man bör ha ändå i beaktning. Men vi har fått nu nyligen en global appstatistik som visar en ganska kraftig tillväxt i just det här buy now pay later-segmentet. Så efterfrågan finns nog där. Sen såklart risker också. Det blir riktigt så här ett kryss 2-svar. Ja. Men vill man ha någon form av exponering då kan vi kolla på svenska parallellnoteringen Flat Capital som nu är till substansrabatt. Du har en konsumentspaning, du är själv kund. Ja, nej men precis. Klarna-kortet, det är mitt enda bidrag till den här diskussionen. Men gisses vilket positivt kunderbjudande tyckte jag. Så att man får flera saker tror jag. Det är möjligt att man får fact-checka det här, men som jag uppfattade så får man prenumerationer på olika tjänster, typ Storytel, SvD, nyhetskanaler och så vidare. Cashback 1,5% tror jag av det man konsumerar och det här till samma pris som Amex. Jag tror man ska vara kund i företag som inte är rädda för lite förluster. Ja, men det kan nog vara bra. Det kan vara en bra grej. Vi har ju inte bara suttit i den här studion utan vi har ju också faktiskt varit i Göteborg den här säsongen. Vi på Börslunch strävar vidare uppåt mot nya höjder. Vi stannar kvar i Sveriges framsida där vi ska snacka fastigheter och krediter. Den här gången med inriktning på Göteborg. Varmt välkomna. Och förutom att klättra upp... Det måste vara lite grovligt. Och ha nöja här i studion. Och förutom att då klättra upp för stegar när man är i Göteborg så behöver man även snacka lite fordonsaktier. Och så här sa då Hampus Engellau om Volvo Cars. Vi börjar med Volvo Cars förstås, både i Göteborg och Kina. Jobbiga tider nu, men nygamla vd Håkan Samuelsson gör helt rätt saker. Är det en okej sammanfattning? Ja, det tycker jag. Det är fokus på kassaflöde, lönsamhet och inte så mycket på volym.
Dock så kan jag säga att vi såg septembersiffrorna här, så var ju de bättre än väntat. Det var plus 1%. Jag tror det var ner 9%. Lite orolig där att det har varit mycket kampanjer. Jag vet att det är mycket kampanj på bil nu. Så att bilstatistiken ser ganska bra ut i Europa. Men det är ju mycket rabatter nu. Är det nu man ska då passa på att köpa bil, även om vi inte ska köpa kanske Volvo Cars aktie? Alltså, ja, jag ska köpa bil. Ja, det skulle jag nog göra. Det går på riktigt bra deals nu, tror jag. Intressant klipp av 2 skäl. Dels att Volvo Cars faktiskt kommer att bli en riktig raket. Hårt blankade och ifrågasatta bolag kan ju vända upp och bli rökare också. Dels så ville vi visa upp att vi varit på den vackra Ostindien-fararen nere på Sveriges framsida. Något annat som präglat marknaden förutom Volvo Cars rusning är att vi har sett många fina utvecklingar, inte minst inom andra tillgångsslag utanför aktiesidan. Guldet är ett sådant som vi snackat om under hösten. Så här lät det en gång. Man har ju bestämt sig för att nu justera 60-40-portföljen till 60-20-20. Vilket innebär att 60% aktier, 20% obligationer och sen så 20% guld. Och det här är ju en ganska stor nyhet och den kommer ungefär samtidigt som för första gången någonsin så har centralbanker mer guld i sina reserver än US Treasury. Så jag tänker att det sänder också en ganska stark signal om vart förtroendet för den amerikanska dollarn är rent globalt. Lite om guldet, Viktor. Du är en erkänd guldexpert. Taskigt. Nej. Långt ifrån, men just i år hade man ju önskat att man var det. Det kan man ju konstatera. Nej, men det är jag inte. Men jag bara kan ju i alla fall dra slutsatsen att det har gått väldigt mycket bättre än det digitala guldet, bitcoin, trots att vi haft ett år med ganska hög riskvilja. Och det tycker jag är anmärkningsvärt. Men sen också, på köpsidan har vi haft centralbanker och den köparen är ju prisokänslig och väldigt uthållig och liksom fortsätter köpa, och det har ju verkligen pressat upp priset. Jag tänker på Saab-spaningen. Med guld kan man känna så här, hur högt kan det gå? Hur länge ska vi pressa upp den här? Och nu är det silvret. Men nu ska vi prata om det danska guldet. Det ska vi verkligen göra, för att i samma program fick Jan Skogman frågan om han hade velat ha 20% i guld eller 20% i Danmark. Konstig jämförelse. Och så här lät det då. Till skillnad från svenska börsen som ändå har tuffat på, så har ju danska börsen haft det otroligt tufft, mycket för att Novo Nordisk har havererat, och det har gjort många investerare på deppen, eller i deppen, och har gjort också att när danska bolag har kommit med besvikelser så har aktierna totalt kraschat. Jag tycker man kan leta lite i Danmark. För då har vi både den svenska kronan som har stigit lite mot euron, inte lika mycket som mot dollarn såklart, men ändå. Och sen då får du många danska bolag som har blivit relativt billiga. Men som trader handlar det ofta om att gå emot rörelser eller hitta överreaktioner. Jag tycker att danskarna kanske har blivit lite för deppiga, och men för en gång skulle det dags för oss svenskar att våga köpa lite att danskarna kommer ju ofta över Öresundsbron och fyndar här i Sverige, men nu är det dags att vi går och fyndar deras aktier. Fynda danskarnas aktier kanske vi kan göra, men på tal om saker som gått dåligt och aldrig lyfter, så har vi de där jävla småbolagen. Givet hur marknadens förväntningar ser ut nu och de kommande åren framåt, så är förväntansbilden att vinsttillväxten i småbolagssegmentet ska vara kanske upp mot 10% per år aggregerat, vilket är dubbelt så mycket ungefär som man förväntar sig för de stora bolagen. Om det då faller ut, så borde det vara ett bra tecken på att gå in i småbolag nu. Sen har vi ju liksom från historien också vant oss vid under alla år som småbolagen gick bättre och hade bättre vinsttillväxt, att vi hade en liten värderingspremie som inte vi ser riktigt nu, utan de handlas mer i linje med OMXS30. Tänkte vi skulle köra en liten handuppräckning här i studion. Hur många i salen tror att 2026 verkligen blir ett lyftens år för... Man får bara räcka upp en hand, Elin. För småbolag. Inte du? Jag är sån. Vilken ordning ska det bli? Lyft låter dessutom så dramatiskt. Det här var ingen bra. Ja, det kommer bli 30%. Handuppräckning. Vi återgår till det talade ordet istället. Tankar om småbolagsrevanschen. Jag tror att som tumregel, om man kollar på börsen och ska liksom sia om nästa år, om man vill göra det enkelt för sig, kan man brukar kunna kolla på vad gick dåligt i år och sen ha det som utgångsläge när man ställer sig frågan vad ska gå bra nästa år. Sen kanske inte det funkar i
i 100% av fallen. Men jag tror på en vändning i småbolag, jag tror på en vändning i fastigheter. Det kändes på fastigheter som att vi verkligen var där. Liksom. Det var 1-2 månader sedan. Och jag hann köpa själv, vilket jag inte borde ha gjort. Och småbolagen, nu är vi ju där. Liksom. Så att jag tror att nästa år har bra förutsättningar, även om man ser till vinsttillväxt, vilket Viktor har varit inne på. Ja, men exakt. Man sticker inte ut från konsensus genom att säga att småbolagen ska gå bra 2026. Så är det ju. Men samtidigt, det är helt omöjligt att inte resonera så. Eftersom att, dels har vi då, det kommer bli bättre vinsttillväxt i småbolagen nästa år. Sen har dessutom varit rekordutflöden ur småbolag under 2025, vilket har fått värderingarna att komma ner. Och sen har vi dessutom ett historiskt mönster där småbolag faktiskt överpresterar i början av cykler efter tuffare tider. Och en orsak till det som jag vill här betona är ju att det är outnyttjad OPEX-bas som då möjliggör operativ hävstång när volymerna kommer tillbaka. Och det outnyttjad OPEX-bas i praktiken betyder ju att bolagen har redan tagit rörliga kostnader som personal, IT, lokaler, men inte utnyttja det fullt ut eftersom att intäkterna varit för låga, vilket då följaktligen pressar marginalerna. Men när nu tillväxten kommer tillbaka, vilket jag tror vi alla hoppas och tror att den kommer, då har de här bolagen kapacitet att växa utan att kostnaderna behöver öka lika mycket. Och då går mer av intäkterna ner på sista raden och då får vi operativ hävstång. Bättre vinsttillväxt låter det som. Definitivt, jag tror det. Ja, men det har jag också sagt väldigt många gånger. Jesper, tänker du på Nisse när du sitter här nu? Tänker du på husdjuren? Ja, jag vet hur det kommer någonstans. Ska jag mobba den äldre? Men kör på, mobba på. Men jag tänker att vi ska titta på ett av dina favoritklipp, Viktor. För att ibland drömmer ju även vi programledare oss bort ibland. Alltså vi ser detta som någon slags... säg att Fortnox skulle vara ett modellbolag. För det är, vi snackar ett bolag med 2% churn och helt konjunkturstabilt. Man växer på befintlig kundstock, så växer man 11% per år. Så att vi tror att 30 gånger vinsten borde ju denna handlas till då. Så att vi gillar den fortfarande. Kul också när konsumenten går på knäna så levererar man till sina djur. Oavsett tider. Jag ser bara på mig själv. Du menar kring Swedencare? Ja. Ja, just det. Men nu pratar vi om det är så mycket nu. Men Swedencare, förlåt, jag kom av mig helt. Ja, så där blir det när man blir äldre. Att man tappar minnet och koncentrationen. Och det är därför det är bra att pensionera sig nu kanske. Men mobba på, inga problem. Även solen har sina fläckar som det står på plats. Vad ska vi gå vidare nu? Hur går vi vidare? Ja, men till att köra på avdelningen flitigt upprepade strofer och lärdomar så har vi också snackat väldigt mycket om tomterally. Någon gång i oktober började vi med de spekulationerna. AI-bubbla har vi pratat om också i så gott som varenda program. Sen kommer vi med en stark rapport dock. Och Maria Lanneborg påpekar detta i ett klipp som handlar om att det finns en viss oro kvar. Är det förnyad kraft för tomterallyt nu? Kan vi... Men jag tycker så här, man kan ju andas ut lite grann idag, men sen så tänker jag, alltså det var ingen överraskning tycker jag att Nvidias rapport var stark. För att vi har ju sett vad de andra techjättarna som är Nvidias största kunder har sagt. De har ju sagt att de ska investera ännu mer än vad man sagt tidigare. Så att investeringsplanerna skruvas ju bara upp. Så att det går bra för Nvidia det här kvartalet var inte så oväntat. Prognosen för nästa säger ju inte heller så mycket om de här långsiktiga frågetecknen kring jätteinvesteringar. Kan man räkna hem dem? Livslängd på chip, korsinvesteringar mellan bolag. Ja. Det har ju inte rätts ut. Så många frågor, så lite svar, men du kanske har några svar till oss, Viktor. Ja, men först och främst, Nvidias rapport, den var ju brutalt bra faktiskt. Nu föll den på den, men det är för förväntningar styr och de var uppenbarligen ännu högre. Men det var en otroligt stark rapport. Men det jag tycker styrketecknet i det här är att när Nvidia gick ner, så det var inte så att börsen kollapsade. Utan snarare plötsligt så Google tog över stafettpinnen, TPUer blev hetare än GPUer över en natt. Och plötsligt hade vi ett nytt bolag som drog börsen. Och det är exakt vad vi vill se. Vi vill inte se att när Nvidia nyser så blir hela börsen förkyld. Utan vi vill ha fler bolag som drar. Så det tycker jag var positivt. Det var också en klassisk sell the news på något sätt tyckte jag. Man hoppades på en stark rapport, fick en stark rapport och ändå handlades det ner. Någon reflektion? Nej, jag tänker lite på det här med AI-bubbla och hur otroligt många bubbelprofeter det har varit i år. Och det orättvisa... Du sitter med de två av dem. Så det är en
Vakta din tunga. Nej, men det orättvisa i att de får så mycket medialt utrymme när det är de negativa som alltid har fel. Nu går vi vidare. Ja, det där var ju inte kul alls. Jag får inte använda. Nästa klipp handlar om en negativ AI-bubblingsvarning som vi ska titta på. Det finns ju väldigt mycket pengar i systemet om man ser att kreditspreadar är också på all time low. Och där tänker jag ändå att om ekonomin skulle komma igång så skulle också en del av de här pengarna som bara sitter och väntar kunna börja jobba i systemet. Och då skulle man kunna se att de pengarna försvinner delvis från marknaden. Så det där tycker jag är en lite spännande risk att fundera på. Så hushåll, om de ska börja köpa bostäder, då ska pengar in på bostadsmarknaden. Och företag ska investera, ska pengar bort från konton. Så det kan ju ändå, jag tänker ändå att det är inte så att världen är helt fantastisk och att kreditspreadar borde vara på all time low. Utan att det också är ett tecken på att fortfarande finns mycket pengar i systemet. Och frågan framåt är då, kommer det finnas lika mycket pengar? Ja, kanske. Eller så ska de börja jobba med mer produktiva saker. Pengar i systemet, men jag är mest nyfiken på vad det här har med AI att göra. Alla ska få göra bort sig ibland. Ja. Nu är det bara Elins tur. Det blir nästa klipp här. Jaha. Alltså, när jag ser, då hoppar jag in och säger bara, när jag ser det här så tänker jag att det här är väl exakt vad vi vill ska ske. Tänker jag. På något sätt att pengar går från parkeringsplats till produktiva investeringar. Och om det är då bostadsköp eller konsumtion, det spelar egentligen ingen roll. Men liksom, det är så tillväxt skapas. För vinster skapas inte av likviditet, det skapas av aktivitet. Och ska bolag och särskilt småbolag gå bättre under 2026, då krävs det ju det här. Det krävs mer efterfrågan. För det är ju på något sätt det som blir sen omsättning och vinst för bolagen. Så jag väljer att tolka det här som något positivt men faktiskt att det här är vad konjunkturen skriker efter. Optimisterna tillsammans med pessimisterna. Du håller med? Jag håller med. Jag tror att en förutsättning för att vi ska se folk börja konsumera är att de känner sig rikare. Och vi känner oss rika och trygga när våra fastigheter går upp i värde. Så det är lite av en grundförutsättning, tror jag. Jag tror att många fortfarande är traumatiserade från inflationschock och elpris och faktumet att bostäderna att priserna inte har rört sig på 5 år eller något sånt där. Och vi behöver se det vända, och då tror jag att där kan mycket annat positivt komma ifrån. Och ett allmänt negativt nyhetsflöde. Exakt. Vilket gör en lite deppig från tid till annan. Får jag på det sista klippet? För det är i alla fall någon slags varning. Om inte direkt AI-relaterat så kanske en varning om att alla är för likriktat positiva när vi blickar in i det nya året, och det kan vara dåliga nyheter. Det att både vad gäller svenska börsen och det gäller också amerikanska börsen, så är det typ tvåsiffriga tal när man tittar framåt här, och det är ju väldigt välkommet, men man får ju någon känsla i magen. Alltså 2025 ser det ut att bli ett väldigt bra börsår, och då är frågan, har vi verkligen kraften till att få ett bra börsår även 2026? Jag tänker mig att man bara vill kompensera. Vi hade fel om 2025 i april, och nu tar vi rejält med nästa år. Alltså man kan ju säga, vi har ju bättre, om man tittar på ekonomernas prognoser, vi har ju bättre tillväxt för om man tittar på Europa och som allmänt att det ska se lite bättre ut, och inte minst också då Sverige. Men jag blir alltid lite orolig det här med att ställa sig frågan, är det så att vi ser ett flockbeteende? Är det så att vi ser ett följa on-beteende, att det här blir att vi springer i varandras fotspår? Flockbeteende, som sagt, jag kan nog hålla med faktiskt. För nu om jag försöker sammanfatta höstens börslunch, framförallt senaste veckorna, så är det verkligen alla är överens. Vinsterna ska upp 10-12%, småbolagen ska upp, Europa lite bättre, alltså USA kommer att vända. Allt är otroligt homogent när man lyssnar på vad människor tycker och tänker. Och det kan mycket väl bli rätt, men det finns en oro i det också. Att det lät ju lite så förra året också när vi satt här. Eller? Håller ni med? Att är det största oron att konsensus är för tajt? Men kanske. Men samtidigt tycker jag det lyfts också väldigt många bubbelargument och som Gina sa tidigare där. Så jag vet inte, och jag tycker på något sätt att det är ett starkt argument för att börsen och kanske framförallt småbolag ska gå bra nästa år. Så jag håller fast för det. Har du ändrat det? Inte än. Nej, men jag har en tendens kanske att vara lite mer försiktig, och jag köper dina argument. Problemet de senaste åren, för jag kommer ihåg att
på sell side så pekade man ofta på det här att okej, nu känns det som att alla tycker likadant igen. De senaste åren så känns det inte som att det har burit frukt riktigt. Nej. Det känns inte som att att det i sig har varit en indikator på att saker och ting kommer ske åt andra hållet. Och jag får påminna mig om att bears sound smart, bulls make the money. Och Därför du och jag är så fattiga, Gabriel. Ja, men vi har roligt på jobbet. Vi har roligt på jobbet och roligt har vi haft med dig, Jesper, i de senaste 10 åren. Men varken jag eller Gabriel har varit med så länge. Men du har ju gjort Börslunch så länge. Det här blir din sista sändning som vi kan se för just nu. Vi kan hoppas på att du kommer tillbaka. Vi får se. Men vi har ju då såklart klippt ihop ett potpurri av trevliga klipp att titta på. Årets första börsnotering gått av stapeln. Det är Eltel som är upp 7-8%. Ett riktigt djupdyk. Och för att illustrera det här så tar vi ut en intradaggraf. Investerarenkäten från Bank of America Merrill Lynch kom för någon vecka sedan. Det kommer hända mycket grejer under den här hösten, men en sak kan ni lita på, det är att vi är er boj i bukten. Vi sitter här och snackar om Skanskas vinstvarning. Nu ska vi börja med att titta på någonting riktigt gammalt. Nämligen Jesper Norberg åter i programledarsätet. Varmt välkommen! Tack Gabriel. Ja, men så är det. Vi har mycket att prata om, så jag börjar med en öppningsfråga direkt till PO. Vi ska gå vidare och prata mer om det. Det är inte jättemycket nytt, kursen är ner lite grann. Det har gått upp och ner som en jojo. Det är som sagt jul snart, om det har undgått någon. Ja, så är det. Så är det. Så är det. Och så är det. Så är det. Så är det. Så är det. Så är det verkligen. 2 livslevande chefer har vi med oss idag. Så är det. Så är det. Ja. Jesper Norberg, njut av din pension. Kära tittare, njut av flera börslunch. Vi har en del förbandade specialare under mellandagarna. Vi är tillbaka live i vanlig ordning igen den 7 januari. Vi hörs, vi ses där ute. Ta hand om er. Ha det bra. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.